Vi vill ju alla ha en god arbetsmiljö där vi trivs och mår bra på våra jobb. Men hur får vi till ett aktivt arbetsmiljöarbete i verksamheten? Var börjar vi? Jo, Sunt Arbetslivs arbetsmiljöutbildning är den perfekta starten. Här får chefer och skyddsombud tillsammans alla nödvändiga kunskaper för att jobba systematiskt med arbetsmiljön. Utbildningen görs i grupp, fysiskt eller digitalt. Det väljer ni själva. För dig som ska hålla utbildningen finns ett gediget stöd för både planering och genomförande. Materialet är upplagt som tydligt tidsatta lektioner. Till varje lektion finns ett bildspel med ett talarstöd som du kan ladda ner och komplettera med egna anteckningar. Under själva genomförandet använder du verktygets presentationsvy som du enkelt kan visa eller dela med deltagarna. Materialet innehåller också ett antal kunskapstester som deltagarna kan göra enskilt eller i grupp. I delen som heter Efter utbildningen hittar du också ett urval av material som deltagarna kan använda för att omsätta sina nya kunskaper i praktiken. Materialet är digitalt tillgängligt och är helt kostnadsfritt att använda. Det är framtaget tillsammans med arbetsmarknadens parter och är speciellt anpassat för kommuner, regioner och kommunala företag. Välkommen till Sunt Arbetslivs arbetsmiljöutbildning.